Tack så hemskt mycket för att vara här. För att kunna föra lite resonemang om handelsfrågor, i det här fallet det TTIP. Jag ska strax komma tillbaks till den gemensamma policy som vi har ihop med arbetsgivare inom industrin från ett antal fackliga organisationer. Men låt mig först ta som utgångspunkt att det här med frihandel, eller free och fair trade, det är en oerhört viktig fråga för oss inom fackföreningsrörelsen. Och inte minst oss som finns i inom industrin och i den exportorienterade sektorn. Vi har genom alla decennier bejakat frihandel. Vi har försökt att utifrån vår utgångspunkt tillföra perspektiv i olika diskussioner när det handlat om frihandelsavtal. Och Sverige har ju då ett nästan 70-tal olika frihandelsavtal. Vi omfattas också av delar av det som Cecilia nämnde inledningsvis om inom EU. Varför tycker vi då detta är så viktigt? Och för oss har det två viktiga utgångspunkter. Det ena, och det är egentligen det som mycket i det här seminariet tycker jag och hoppas kommer att handla om. Det handlar om våra jobb i framtiden. Det handlar om våra möjligheter att som ett litet exportberoende land faktiskt även fortsättningsvis kunna leverera, producera varor och kunna leverera dem till en omvärld. Det är det ena. Det är våra jobb, det är vår framtid, det är vår industri. Det är en grundförutsättning för industrin att vi har fri och rättvis handel runt om i världen. Det är särskilt viktigt för en Göteborg och västra delen av Sverige som är så pass industritung. Men den är lika viktig för industrin oavsett var den finns i Sverige. Den är viktig oavsett vilken industrisektor vi pratar om. Det är en grundläggande fundament för våra medlemmars möjligheter inom IF Metall att kunna ha jobben kvar, kunna utveckla dem och att faktiskt kunna bo kvar på sina orter runt om i landet. Det är frihandelns direkta betydelse för den enskilde människan. Det är det ena perspektivet. Det andra är så att säga att all vår erfarenhet ger oss att med en ökad frihandel, med en ökad transport av gods över länder, där man pratar ibland om den internationella arbetsfördelningen, det vill säga att vissa länder blir bra på att göra vissa saker, andra blir bra på att göra vissa saker, och man byter och man säljer och så vidare. Det sammantaget, den ökade handeln, den leder till en stark och förbättrad tillväxt i Sverige. I andra länder, i de länder som har förmånen att faktiskt hantera frihandel. Den leder också till att de små och medelstora företagen tillåts och ges möjlighet att växa. Jag tror att Håkan Samuelsson var inne på resonemanget att det är klart att de stora svenska multinationella företagen, de kommer nog fanken att kunna klara sig på ett eller annat sätt. Men de små och medelstora företagen, deras möjlighet att kunna ta sig in i det här fallet på en amerikansk marknad, det är inte så himla bondenkelt när man kanske är 10, 20, 30 anställda varav två tredjedelar finns i den direkta produktionen och en tredjedel ska hantera allt ifrån faktureringar till kontakter med ett annat land och de regler och villkor. Det är där som jag tror är viktigt att se, och sammantaget med den fria handeln, med den ökade möjligheten av handel, så tror jag att det är en win-win-situation, i det här fallet på ömsesidor utav Atlanten. Det gör så att säga att vi inom IF Metall och inom den fackliga rörelsen i grunden är oerhört positiva till frihandel. Sen hur många nya jobb ger det här då? Det är lite fasigt. Är det någon som helst kan säga hur många jobb som har skapats tack vare det eller det handelsavtalet? Jag tror inte det går att räkna på det sättet. Jag tror att man måste säga som så att det är det här som är grundfundamentet för att vi ska kunna ha industri, för att vi ska kunna ha en produktion. Det är att vi hela tiden utvecklar vår handel över landet. Det är det som genererar. Men sen exakt hur många nya jobb det blir med TTIP eller inte, att det vet i alla fall inte jag. Det jag vet, det är att det tar tid. Det tar tid att harmonisera. Det tar tid innan man ser sluteffekter av alla handelsavtal. Men några utgångspunkter som gör att utifrån den här då
bitvis av kärleksförklaringen till frihandel. Vi får se det så. Då får man också lägga in några restriktioner. Det förutsätter ett antal saker. För att det här ska funka. Inte alls som Sverige. Med en positiv fackföreningsrörelse till frihandel. Då handlar det om att vi också måste värna grundläggande demokratiska regler. Vi måste värna det nationella oberoende. Det vill säga att nationalstaten ska kunna fatta de demokratiska besluten behöver göra utifrån olika utgångspunkter utan att det blir en spänning gentemot investerare. Det får man hitta lösningar på, men du ska aldrig kunna överflyga den demokratiska processen i klart. Det andra, det är att frihandel förutsätter att de internationella fackliga kärnkonventionerna följs. Att det faktiskt som så inte, vilket en del ibland hävdar, att det är inget handelshinder att ha fackliga organisationer. Det är inget handelshinder att organisera sig fackligt eller träffa kollektivavtal. Nej, det är grundläggande mänskliga fri- och fackliga rättigheter som vi också vill se som en del i handelsavtalsdiskussionen. Tredje perspektivet, det är strukturomvandling. Vi vet, vi som finns i industrin, vi vet att vi hela tiden är utsatta för ett enormt omvärldstryck. Vi vet att det ibland genererar smärtsamma förändringar ute på företag. Och att vi ska kunna hantera det som facklig organisation på ett rimligt sätt, det kräver det att också samhället står upp med ett trygghetssystem i omställningssituationen. Det är alltid från A-kassa till utbildningsmöjligheter etc. etc. Där har det delvis havererat under de senaste åren. Och det är ett bekymmer på sikt. För de hänger nämligen ihop. Fria handeln med de fackliga demokratiska rättigheterna. Med möjligheterna för människor att känna trygghet. Det är det här som vi också, inte riktigt så här ska mina motparter skulle uttrycka det gemensamma policyförklaring som vi har. Tillsammans Sveriges Ingenjörer, Unionen, IF Metall och 12 arbetsgivarorganisationer. Men det är andemeningen. Vi lyfter den nationella handelsfriheten. Vi lyfter vikten utav att arbetsrätten inte är ett handelshinder. Vi lyfter rätten till nationell likabehandling. Vi lyfter också att ja, det kommer att behövas ett investeringsråd. Det kommer behövas ett tvistelösningsmekanism, men den ska vara demokratisk och det ska vara transparent och så vidare och så vidare. Och vi är överens om att en viktig del i hela den kommande frihandeln, det är faktiskt en stark facklig organisering, starka fackliga parter på ömse sidor utav Atlanten. Det tycker jag vittnar om en ganska bra policy. Tack så mycket.